Den som tog med Sten till hans första närkontakt med UFO för snart 30 år sedan vid Nävsjön var Daniel Glans. Så här ser den platsen ut idag. Där är nu en campingplats. Att det här är inte samma plats som det här var för cirka 25-27 år sedan. Man ska veta att det har förändrats ut här. Man har gjort en parkeringsplats här. Men i stort är det så likt ändå. Men det är ändå inte samma. Det känns ingenting sånt här med husbilar. Och man kunde åka fram till bergspunkten där. Och sen liksom här emellan så kan man klart se. Men den ligger alltså inte på marken utan den ligger svävande. Det är helt klart. Om vi tar så här då, alltså det här inne i skogen. Den ligger marknivå va? Precis, det finns ingen skog då? Ja, skog finns det, men man ser ju den emellan här mycket klart. Jag tror att... Nej. Den hänger inte här. Den är där borta. Den är där borta. Och varelsen kommer här. Men om han går vägen fram eller går så här fram. Men han går upp här va. UFO har dykt upp vid Nävsjön även senare och vid ett tillfälle höll det på att skrämma vettet ur några kampare. Det var vid Nävsjön som även Daniel hade sin första kontakt med UFO en höstdag i september 1965. Daniel tog oss med till den platsen. Den var ganska svårtillgänglig. Vi gick till fots nästan en timma längs en slingrande delvis sumpig stig runt sjön. Sista biten fick vi balansera på en lång spång över sankmarkerna och där, mitt ute i vattnet, pekades platsen ut för oss. Då ligger en oerhört stor metallisk diskusaktig sak och svävar över brynet här. Och jag stannar till och tittar närmare. Min första tanke då, vad är det här? Kan det vara någon militärföremål? Så jag lutar mig och ställer här fullkomligt. Då kommer denna oerhörda tingest och åker förbi dången och stannar där. Och jag vet inte riktigt vad jag ska tro. Jag börjar känna att jag blir ganska skraj. Då plötsligt så kommer det en liten trappa i slutet på denna farkost. En rosaröd trappa. Och så kommer det ut till min stora fasa, eller vad ska jag kalla det? Och då kommer den här stora varelsen sakta gående på det här vattnet, på sankmarken mot mig. Och då känner jag plötsligt hur mitt hjärta börjar slå som en stångjärnshammare. Och jag börjar titta mig omkring. För jag vill iväg. Totalt stopp ut. Där kan jag inte sticka. Det går inte. Och om jag vill ge mig iväg häråt så hinner jag inte. För han kommer allt närmare. Då har jag en tanke bara. Jag gör som en hund inför sin besegrare. Och samtidigt vill jag visa att jag inte är en aggressiv typ. Så gå ner på knä så här. För att på något sätt markera det här. Och så kommer han närmare. Och då kommer det punchiga. För jag säger Sprechen Sie Deutsch. Han kommer bara närmare. Och då försöker jag med Parlez-vous français. Så kommer han nära. Och då känner jag, nej, det här går inte. Jag vill resa på mig, det här är ju inte klokt. Men då gör han så här med handen. Så kommer han ännu närmare. Då säger jag, do you speak English? Samtidigt så är det ingen trevlig situation. För jag märker till min stora fasa att jag har alltså kissat ner hela lårspelet. Det är precis blött. Och det är inget trevligt alls att stå så här. Så då vill jag resa på mig. Då gör han så här igen. Och sen hör jag ett visirljud.
Och jag ser in i ett par stora ögonpar. Men jag kan säga att jag såg ingen tendens till ögonbryn eller tendens till hår. Och jag vet också att han hade ett bälte med lampor som lyste, men bara en åt gången. Och de slog ut varann, så en hela tiden. Sen vänder han sakta här och börjar hasande glida över vattnet. Jag upplever som att han glider. Och det är som om man kan tänka sig man har ett par pjäxor på sig och går ut på en nylagd sjö där isen, man vill inte slå en kull. Så rör han sig. Och jag sitter kvar så här, får nästan kramp liksom. Jag reser mig till slut. Ställer mig på darrande knän, det kan jag lugnt villigt erkänna även om det känns fånigt. Ser honom gå bort till tungan, ställer sig på baksidan av tungan, åker baksänges in i skeppet och den här trappan eller tungan går in och sluter sig. Sen börjar ett av de enorma kloten gå igång och det låter som någon sorts ångturbin, väldigt mäktigt. Wong. Och sen börjar färger röra sig kring kloten. Sen börjar den här stora farkosten att gunga till. Och åka under tiden så är det färger som nästan joniserar sig. Hade jag inte varit så rädd så skulle jag säga att det var vackert. Sen börjar den röra sig och åker bort till brynet där. Höjer sig blixtsnabbt upp, lägger sig på högkant. Och sen kommer det otäcka. Farten. Den speeden som den accelererar med bort över där, den finns inte enligt mänskliga sinnen. Och sen accelererar den iväg. Och kvar blir en lätt bränd rök. Och då står man här med allt. Det är kaos i huvudet. Vad gör jag? Jo, jag ska ringa till flygflottiljen F11 när jag kom fram till Nyköping. Jag ska ringa min bror, han är flygare. Sen börjar jag en ganska snabb forcerad färd bakåt. Och då kommer stora radiaknojan. Jag tänker, nej men tänk om jag har fått cancer. Nej. Och sen jagar jag på bara bort. Om vi går tillbaka till UFO som var här då. Hur länge sedan var det? Det här är en mycket lång tid tillbaka. Det är den första biten här. Och då var alltså ostrukturerat. Jag visste ju inte ens knappt vad det skulle börja handla om eller någonting här. Det här är en händelse som är 27 år sedan. Men sen, efter detta, då börjar det verkliga skeendet. Men här vill jag ännu så länge bli tyst. Och jag hoppas att ni som embryon till vänner kan respektera det just nu. Men jag kanske får ställa en fråga. Vad jag förstår, du träffar dem flera gånger då? Ja, visst har jag det. Det har jag. Men du vill inte berätta om det nu? Nej, tack. Om jag slipper just nu. Det kan bli nog så jobbigt för mig framöver, som du förstår. Det räcker att bli idiotförklarad och det är svårt kanske att gå till jobbet efter att träffa vänner överhuvudtaget. Men visst, det finns en fortsättning.